Hej alla människor! Ida här. Det var ett tag sedan sist, men nu är jag tillbaka. Jag låter lite hes för att jag har blivit sjuk. För amerikaner gillar luftkonditionering. Så ja. Simple as that. Nej, men jag ville berätta att jag har åkt till USA. Om ni nu faktiskt har missat det, för att jag menar, det är ju det enda jag typ har kunnat prata på de senaste 4 månaderna åtminstone. Men jag åkte till USA som au pair. Och då kommer säkert frågan, vad är en au pair? En au pair är egentligen en nanny eller en barnvakt som bor i familjens hus. För att enkelt förklara det. En au pair tar hand om barnen, kör dem till ställen. Jag menar, jag går och hämtar barnen ifrån skolan, tar med dem hem, hjälper dem göra läxor, ger dem kvällsmat, badar dem. Och sen kommer föräldrarna hem och gör resten. Lite som ett äldre syskon eller som en annan familjemedlem. För att du bor fortfarande i hemmet och kan faktiskt umgås med familjen när du inte jobbar. När du åker som au pair kan du göra det privat eller med flera olika organisationer eller föreningar, vad man nu än kallar det. Du kan åka privat och hitta familjer själv, men det kan vara lite svårt att skaffa visum då. Så därför åker de flesta med ett företag. Jag har åkt med Cultural Care Au Pair som inriktar sig specifikt på att åka till USA. Såklart kan du åka som au pair till England eller till Australien också. Men Cultural Care skickar bara au pairer till USA. Cultural Care vet ju inte om att jag gör den här videon och de har inte bett mig göra den. Så det är absolut ingen reklam. Men om ni skulle vilja veta lite mer om att vara au pair och få lite mera exakta fakta så kan jag länka deras hemsida i beskrivningen. Det kostar rätt mycket. Det kostar ungefär, jag tror jag betalar 14 000 med hela paketet, liksom att skaffa visum, internationellt körkort, betala cultural care och allting för att åka som au pair. Du tjänar inte jättemycket pengar som au pair, men det är heller inte frivilligt jobb som många tror att det är. Utan jag tjänar några tusen i månaden. Men det är ju inte så här och jag tjänar 50 000 i månaden precis. Utan du blir faktiskt au pair mer för upplevelsen. Av liksom att du upplever ett helt nytt land, en ny kultur, du får lära dig språket bättre och såklart att du får resa lite grann. Jag bor i Bronxville, en stad som ligger utanför New York City, ungefär 40 minuter. Mellan 30 och 40 minuter beroende på hur trafiken ligger till. Tar det att ta sig in till staden. Men såklart så kommer jag vilja hälsa på kompisar som bor. Jag har en kompis som bor i Washington DC, en som bor i Chicago. Och såklart att jag vill uppleva andra ställen i USA också. Och jag får den chansen när barnen har lov. Och att det är i slutet av då mitt år som au pair, för att du måste åka minst ett år, så får jag en resemånad. Så jag får vara i landet en månad till och resa runt, vilket är nice faktiskt. Sen är det ju lite det här med att du måste skaffa ett nytt körkort. I de flesta staterna i alla fall. Det funkar såklart att ha ett internationellt körkort. Men ska du vara i USA en längre tid så föreslår de att du skaffar ett amerikanskt körkort. Bara för att det ska vara enklare om du blir stoppad av polisen och för att du då har en amerikansk legitimation, vilket också är bra när det gäller försäkringar och sådana saker. Amerikaner kör ju mest automater och hemma har jag kört en manuell bil, så det gick lite. Ja, jag tyckte ändå att köra gick bra, men att lära känna bilen gick lite sådär. Så jag tror att jag vill faktiskt sitta i bilen och bara köra runt lite grann innan jag faktiskt kör typ tvärs över landet. Vilket jag inte tror jag kommer göra, men ni förstår vad jag menar. Annars så säger de flesta au pairer och sådana att ta körkort här är väldigt enkelt jämförvis med hur det är att göra det i Sverige eller i Europa överhuvudtaget. Jag har inte skrivit in mig än, för jag har faktiskt bara varit här i 4 veckor nu. Och jag har faktiskt bara varit i landet i 4 veckor. I familjen har jag varit i 4 veckor på fredag. Då när du åker med Cultural Care, så ungefär från måndag till fredag, så är du på en träningsskola och träffar en massa andra au pairer. Tar
ta några kurser i hur du ska hantera barn om de blir sjuka och lära dig första hjälpen. De pratar om det här med körkortet och om jag skulle bli sjuk och försäkringar och sånt. Vilket är nice. Ja, jag vet inte vad mer jag skulle vilja prata om. Men jag har nog tänkt att göra lite videos om jag åker någonstans, om hur det är att vara au pair och liknande. Så om ni har några frågor så är det bara att fråga på. Men glöm inte att gilla och prenumerera om ni tyckte om den här videon. Och ta hand om er så ses vi. Bye!